Hej, välkomna till Nyheter med mig, Carl Stanley, känd från TV. Ja. Här är John Gillberg, inte känd från TV. Än. Rolig komikerkollega till mig som är här idag. Det är ingenting. Drängen som blir börshaj. Så himla enkelt att bli miljonär. Alltså vilken jävla svin. Att någon har suttit såhär. Det är lätt. Om man får tre enkla grejer. Skita, gå och bli miljonär. Aftonbladet ruvar ägg. Men följ mest äggande. Får man ens dra såna ordvitsar? Jag vet inte att ägg. Vadå, äggande är väl ägg? Bästa damcykeln. Superbekväm. Som att sitta i en fåtölj. Nej. Nu får du väl ändå. Det där får man säga vad som helst. Ja, det känns faktiskt så. Det är verkligen inte som att sitta i en fåtölj. Ja, som att sitta i en fåtölj som är jättejobbig att ta runt. Eller det är alla fåtöljer, jag vill säga. Lättare, allt är superlätt. Allt är superlätt. Det är lätt att bli miljonär och det är lätt att gå ner 15 kilo. På 4 månader. Ingen annan i hela världen tycker det. Breaking news. Nej, alltså det är så illa. Vad är det? Det är ju tredje. Jag har skett ett terrordåd i Sverige. De bara, ut med kattsåpa nu. Det är nu eller aldrig. Bästa trådlösa sportlurarna spöar alla oavsett pris. Riktigt, riktigt bra. Kindbenet styr ljudet. Apple vinner inte. Experten skramlar när man ökar volymen. De bästa trådlösa sportlurarna skramlar när man ökar volymen. Det låter inte jättebra. Det är så dålig expert också som använder ordet skramlar. Det känns så jävla ovetenskapligt. Expert, varje man borde veta det här. Ska kolla vad alla borde veta. Ska vi se vad alla män, i hela världen borde veta det här. Varje man borde egentligen veta vad han har för medellängd på sina spermier, kan jag tycka ibland. Påverkar det? Ibland tycker vi alla något. Varje man borde veta. Det är faktiskt ingen... Det vill inte jag veta. Är det ett raggningsknep? Vissa bryr sig om storleken på kuk och sådär. Nej, jag är ju mer. Upptäck alla artikelserier i plus här. Hells Angels. Tjejer får tydligen gå i lumpen. Och en tant som är nazist. Ja. Det är så konstigt bara. De tre galnaste grejerna. Okej, motorcykling. Okej, det är fan galet. Tant som är nazist. Tjejer i lumpen. Nej, nu smäller jag. Jag känner hat mot mitt ex och hans nya. Är det en nyhet? Studie. Superbröd kan minska vikten. Två superbröd, tack. Vad ska du ha det till? Sänker blodsockret, mättar längre, boostar. Men det är det som är. Det är inte gott. Nej. Jag gillar att det inte finns några förbud. Så för jag 27 har gått ner 28. Det finns inga förbud mot att gå ner 1 kilo mer än ens ålder på 10 månader. Tydligtvis några förbud mot en och här jobbat körnet. När man suttit här och rullat tummarna bara, fy för nu får jag skynda mig innan de upptäcker mig. Jag gillar att det är de förbud. Ursäkta, ja jag gillar att det finns. Så mycket sämre blev din. Det är det man vill veta. Älskling, kom här nu, vi kan få veta hur dålig bil vi har. Vanligt piller skyddar dig mot influensa. Vilka konstiga bilder de har. Ja, precis. Bara snygg tjej med halsduk. Här är tabletter. Och här är en gubbe. Det är som någon i Bonde söker fru. Någon som vill bli känd genom att söka till Bonde söker fru och tabletter. Kan gnistan komma om vi börjar ha sex? Ja, det tror jag faktiskt. Det är nog svar ja. Så sparar du ihop till 100 000 kronor. Det är ju 10 gånger lättare än att bli miljonär. Det är mycket. Men också såhär, så sparar du ihop. Om du tänker i 100 år. Och så lägger du 1 000 lapp i en burk varje år, så har du 100 000. Det är så bara, så här gör man för att spara. Unikt räkneexempel. Men det är också snälla, kolla vad de har för unikt räkneexempel. Så länge måste du spara. Dra ner på din konsumtion, inför köpstopp. Se över dina abonnemang, planera dina matinköp. Men det är också så här, det här är ju inget som ingen inte vet, utan alla har ju koll på det. Det är bara att det är så jävla tråkigt. Det är också så här, vad ska man göra med 100 000 kronor? Exakt, det är det jag tänker. Så här, nu har du 100 000, ja, vad ska du göra nu? Nej, men det är ju fall i fall. Vadå fall i fall? Det är tråkigt. Allting är hur någon gick ner i vikt. Skickade brev till Trump. Sådana borde man ju jaga. Så att de har skickat brev till Trump. Man bara ser honom på stan. Efterlys honom. Han har hittat på något. Jag lovar. Har sekunder när isen slukar hunden. Agerar blixtsnabbt. Tokhyllas för sin insats för att den räddar sin egen hund. Du räddar din egen hund. Fan vad bra för dig alltså. Tror Zlatan kan bli årets spelare. Exklusivt. Det är så exklusivt att alla på hela jävla tur. Det här kommer att försvinna inom sekunder alltså. Sötchocken, en like-raket. Det är när de klämde ut en giraff ur fittan. Det var ju inte alls. Det är en häst kanske. Men ni såg ni det när det var en giraff som klämde ut en annan giraff ur sin fitta. Den födde en giraff helt enkelt. Och det var det äckligaste jag har sett. Ja, jag kollade inte. Ja, men man såg såhär en halv. Det såg ut som en död giraff hängde ut ur röven på en annan. Det är såhär, okej. Svårt sjuka barn är inga fuskare. Men har någon trott att svårt sjuka barn är fuskare? Det kommer någon sån här liten sexåring bara,
Jag har ju cancer. Men din lille först du åt, du vill bara ha bidrag, din lille svin. Tänk att han har kärnvapen. Det är så jävla. Kolla vilken jävla båtjävel alltså. Och att han får bestämma den. Överallt. Han kan ju inte ens klippa sig. Vad fan. Det är verkligen sån där, var snäll mot klassens tönt. Ja, bara kan inte han få ta hand om kärnvapnen bara idag. Det är som, kan inte Kim få vara med och spela fotboll och ta hand om kärnvapnen? Bara lite, han blir så ledsen. Hur kan man överge? Men, vem är det som bara, jag vill inte ha en hundvalp, så bara, det är bara fråga vem som helst. Ja, jag vill inte ha dem här, tänkte jag. Vem fan vill inte det? Man gick bärsärka gång på café. Och här är Göteborg då, det här är ett café. Om ni inte kan, bara, om ni kan bilda ungefär, ja, det är ett café då. Och så är Göteborg, ja, precis. Två bilar har krockat i Strömstad. Att det får vara med i en tidning, det är helt otroligt. En GP också. Tack för att ni tittar på nyheter. Vad heter du på Instagram? John Gillberg. Att John Gillberg följer på Instagram. Följ min YouTube-kanal, ses vi nästa onsdag. Ursäkta om ni inte tyckte det var roligt. Eller fuck you. Kom på min turné. Jag får säga fuck you och sen. Kom på min turné, karlstanley.se. Jag ska ut i höst och åka. Snälla, kom och titta. Hejdå.